Hej och välkommen till dag 26 i denna serie med 30 dagar yogapositioner. Idag så tänkte jag att vi skulle köra duvans position, enbenta duvans position och enbenta kungsduvans position. Halvduvans position, eller också duvans position som man brukar säga, heter half pigeon pose på engelska, eller pigeon pose, ardha raya kapotasana på sanskrit. Enbent kungsduva heter på engelska one-legged king pigeon pose, ekapada raya kapotasana på sanskrit. Börja med att ställa dig på alla fyra i bordets position. Ta sedan höger knä och försök att placera den ungefär bakom höger hand. Foten ska uppåt mot vänster hand. Målet är att försöka lägga benet parallellt med yogamattans framkant. Men det beror helt på hur öppen du är i höfter och i knäna. Du kan flytta foten närmare kroppen eller längre upp beroende på hur du är byggd och hur öppen du är. Sträck sedan bak vänster ben rakt bakåt och lägg ovansidan ut i foten i din yogamatta. Sjunk ner i höften. Försök att hålla höften rak. Ha händerna kvar i golvet på varsin sida utav ditt högra ben. Tryck händerna lite i mattan och öppna upp bröstet. Andas. Sträck på ryggen. Försök att slappna av i den här positionen. Sjunk ner i höften. Se till att du inte tippar över på någon sida med höften. Om du känner att du börjar luta lite så kan du ta en filt eller ett yogablock och placera dig under höger höft. Andas in. Andas ut och börja gå nu med händerna ner i din yogamatta. Du kan antingen stanna och lägga dig på armbågarna i den här positionen. Känn efter hur det känns för dig i halvduvans position. Kom annars längre ner. Du kan lägga pannan i yogamattan eller komma så långt ner som det känns bra för dig. Sträck ut armarna framåt eller lägg huvudet på händerna. Försök att slappna av i benen och vila i den här positionen. Andas. Den här positionen är en riktig höftöppnare som öppnar upp hela din höft. Beroende på hur du justerar det högra benet så öppnar du upp höften på olika sätt. Det kan vara svårt att få benet parallellt med framsidan av yogamattan. Och som du ser på mig så är jag fortfarande inte där ännu. Det kan bero på hur vi är byggda eller hur stela vi är. Men testa lite och justera foten lite upp och ner och känn hur skillnaden blir för dig. När du hittar ett bra läge så kan du stanna där. Med tiden så kan foten flyttas längre upp. Den här positionen både stärker och stretchar höfterna och även ryggen. Den hjälper också till att öka din cirkulation. Och den kan verka lugnande för ditt nervsystem. Har du problem med höften eller knäna, var försiktig så att du inte skadar dem. Andas in. Andas ut. Börja gå med händerna långsamt uppåt igen. Och vi ska över till enbenta kungsduvan. Börja nu böja på vänster ben.
ta vänster arm och försök att få tag om vänster fot eller runt fotleden. Om det är svårt eller känner att det sträcker till så kan du också här hjälpa till med ett yogarep. Fäst det i så fall runt foten och hjälp till att dra det med vänster arm emot dig. Börja sakta böja huvudet bakåt. Öppna upp bröstet mot himlen. Du kan också i den här positionen behöva vinkla om höger ben så att du känner att du kan hitta balansen. Samma sak här, hjälp till att stötta upp höften om det behövs. Ha höger hand kvar i din yogamatta eller så kan du sträcka upp den mot taket. Testa nu om du är så rörlig så kan du försöka ta tag med höger hand också om vänster fot. Målet är sen att du ska dra foten emot huvudet. Vinkla bak huvudet och känn efter hur långt ifrån det är för dig. Det här beror helt på hur öppen du är i höften och hur utsträckt du är i kroppen. För att börja öva på den här positionen så kan du här också använda dig utav repet. Fäste runt vänster fot och börja sakta hjälpa till med båda händerna och dra vänster fot närmare huvudet. Andas och slappna av. Samma sak i den här positionen. Du stretchar ut lår och ljumskar, höfter. Du stretchar även bröst och axlar. Du ökar energin i kroppen. Du hjälper till att hitta en balans. Men var försiktig ifall du har skadade knäskålar eller problem med bäckenet. Andas in. Andas ut, släpp taget om foten om du har det. Kom ner med händerna i mattan igen. Och du kan antingen sätta dig i en position som passar dig just idag och avsluta tillsammans med mig. Eller så kan du balansera ut på andra sidan. Ha då vänster ben framåt, böjt. Höger ben rakt bakåt. Annars så avslutar vi nu tillsammans. Andas in, sträck upp händerna mot himlen och låt handflatorna mötas. Andas ut, för dem till pannan. Försök bara tänka lätta, ljus och kärleksfulla tankar. Till hjärtat. Försök bara känna lätta, ljus och kärleksfulla känslor. Och till munnen. Försök bara tala lätta, ljus och kärleksfulla ord. Namaste och tack för att du ville yoga med mig. Och gillar den här videon, lämna jättegärna en tumme upp. Prenumerera för att inte missa nästa video. Då ska vi köra fyrsidig stavposition. Jag hoppas du vill vara med då också. Tack igen för att du har tittat.